Karlstadkonstnären Thomas Kristensson, född 1958, ställer ut på galleri Mats Bergman i Karlstad fram till den sista augusti. Thomas målar oftast i olja och har konstnärlig utbildning under 90-talet från Kyrkeruds folkhögskola i Årgäng samt Gällesborgsskolan i Bohuslän. Sedan 15 års ålder så har Thomas Kristensson haft skakningar i sina händer. Dessa skakningar har blivit värre med åren och till slut gjort det mycket svårt att måla. Nu har han dock återfått glädjen i måleriet efter en operation som dämpar skakningssymptomen. Det säger att när jag var 15 år så fick jag upptäcka att jag hade en skada som heter tremor. Skakningar i händerna. Och det har varit både en tillgång och nackdel i skapandet. För att den här tremorna, skadan i händerna, blir mer och mer uttalad för åren. När jag gör mina teckningar så ger det energi åt mitt skapande. Men jag, på senare år när jag ska måla, så har det blivit ett problem för mig. Att jag känner att jag vill kontrollera det lite mer. För att måla det jag vill. Och nu har jag gjort en operation. Jag har opererat in två elektroder i huvudet som minskar symptomen i skakningarna. Och det har blivit som en liten pånyttfödelse i mitt måleri. Så att det var länge sedan som jag tyckte att det var så roligt att måla som nu. Så att Vad kul, det går bättre nu. Ja. Det är massa hästar, det har du en förkärlek till. Du gillar hästar. Jag har ritat hästar ända sedan jag var liten, så ritade jag indian- och cowboyshästar. Så att ända sedan jag var liten, och jag har växt upp med hästar. Så att, och sen så gick jag på Gällesborgsskolan i Bohuslän. Och där blev jag bekant med jag och en kompis som åkte med bilen. Och så såg jag travhästar, en bondesman travhästar. Och min kompis frågade, kan du inte fråga honom om du får komma och täcka av hans hästar? Så att, så att det var, sen tyckte han, bonden, att hästarna kom och störde mig, för de blev nyfikna. För jag gick in i hästhagen och satt och ritade. Så bonden, han sa, kan man bygga en staket runt dig så att hästarna inte kommer åt dig? Jag tycker hästar är fantastiska djur. Och deras rörelser och allting. Så att hästarna kommer jag alltid ha en förkärlek till. Det är inte bara hästar här på utställningen, det är lite annat också. Ja. Och samma till min syster som är fotograf, så hade en utställning i hennes studio. Och där fick vi idén att vi skulle åka till resa till USA för att studera vilda hästar. Så vi har varit där två gånger i USA och studerat med Sanger. Och det är ett galleri i Phoenix, Arizona, som är intresserad av att ställa ut våra bilder. Ja. Och det har blivit en bok också av det. Ja, just det. Min syrra har skrivit texten, och jag med både min systers fotografier och mina målningar i boken. Det måste ha varit en upplevelse. Ja, absolut. Ja, min syster är här nu. Ja,
Nu är det jättemycket folk här. Vad säger de när de träffar dig? Vad tycker de om utställningen? Nej, men jag har bara hört att folk tycker om den.